Ja, frågan var egentligen hur Martinus kosmologi har påverkat min syn på mikrobiologi och biologi, alltså det område som jag har jobbat inom i 30 år. Och det är klart, Martinus kosmologi har påverkat det otroligt mycket, den synen. Jag fick ju lära mig tidigt att till exempel den minsta levande varelsen, det är cellen, det är bakterien. Allting som var mindre än bakteriecellen, ja, det var bara döda molekyler, döda atomer och så vidare. Och jag funderar ju väldigt mycket på hur kommer det sig att dessa döda molekyler, atomer, kan börja på att sätta ihop sig själv till någonting så komplext, till exempel som DNA och RNA. Hur kommer det sig, dessa komplexa makromolekyler? Ni vet, det finns någonting som heter empiri, alltså man går ner i entropilagen, att egentligen om man lämnar materien för sig själv så kommer den egentligen bara att gå ut i värmedöden, den går mot kaos om man lämnar saker och ting. Hur kommer det sig då att atomer går ihop till stora makromolekyler? Makromolekylerna ska gå ihop till ännu större aggregat och skapa denna bakteriecell som man ju menar är den första levande organismen på jorden. Det började med bakterier. Det har jag haft mycket, mycket svårt att förstå. Men det blir mera tydligt ändå med Martinus kosmologi att det må vara på något annat sätt. En bakteriecell, jag tror det sker 100 000 olika reaktioner per sekund. Man kan faktiskt jämföra en bakteriecell eller en annan humancell med en slags stad där det är jättemånga funktioner som ska skötas om. Och i en stad vet man vilken logistik det krävs för att alla funktioner och alla transporter ska fungera. Och så tänker man, ja, hur kommer det sig då att det fungerar så bra i bakterieceller eller humana celler om det är egentligen bara döda biokemiska reaktioner inne i den här cellen? Och där kommer ju Martinus med någonting helt nytt. Han säger att ja, det är ju inte så att cellen är den minsta levande enheten, utan molekyler, atomer, ja, långt ner i kvantvärlden har vi levande väsen som också har ett medvetandefält. Det är ju det som är det absolut centrala. Hur kan någonting organiseras? Hur kan materien struktureras och organiseras? Krävs det inte någon slags information för att strukturera saker och ting? Och det är, tror jag, någonting som man absolut måste komma in i biologin också. Biologin betyder ju läran om livet. Ja, men om man inte har med själva livet, utan bara döda biokemiska reaktioner, hur ska man någonsin få fatt i det hela? Det finns faktiskt en amerikansk känd forskare, Robert Lanza, som har skrivit en spännande bok som heter Biocentrism, alltså livet i centrum. Han är biolog, han är stamcellsforskare och mycket, mycket berömd i USA. Duktig, duktig läkare och forskare. Och hans bok, där tar han just upp detta, att vi kommer aldrig att kunna förstå livet om vi utelämnar medvetandet. Det går bara inte. Det är liksom det centrala. Det är liksom styrmekanismen i hela tillvaron. Och då förstår man också att i bakteriecellen, alla dessa levande funktioner, ja men det finns ett medvetandefält som styr det hela. För DNA säger man, ja men det enda DNA gör, det är att det ska skapa proteiner, aminosyror helt enkelt. Ja men allt annat då? Ja, forskarna menar kanske att jo, men det kanske ändå finns sådana saker också i DNA som kodar för de sakerna. Men DNA, det är ju egentligen också bara aminosyror som är hopkopplade. Hur kan de innehålla så otroligt mycket information om hur saker och ting ska gå till? Hittills vet man bara att det sköter om, som sagt var, detta med att tillverka olika proteiner. Så det är nog synen på medvetandet som absolut har påverkat mig alldeles starka. Så då får jag också en förklaring inom mikrobiologin där jag har jobbat, att det är inte bara döda
slumpartade biokemiska reaktioner som styr de här sakerna, utan att det finns en planmässighet i det hela. Så, och eftersom jag också har varit inom mikrobiologin under 30 år, och under den tiden har jag nästan hela tiden också studerat Martinus kosmologi, så har jag ju haft den synen egentligen under hela tiden, att det må vara någonting annat. Man sitter och tittar i mikroskop, man förundras över den fantastiska logiken när man tittar på bakterierna, deras flageller, hur de rör sig, hur de simmar. Det må vara någonting annat också än bara slumpmässighet. En annan sak också, jag var på laboratoriet och gick in i ett kylrum. Och där hade jag lämnat en stor låda med, jag tror att det var en kopparsulfat. Och då hade vätskan, vattnet dunstat bort. Och det var bara kristaller av kopparen kvar, blåa kristaller. Och då kunde man se hur kristallerna hade bildats som ett mönster av en blomma. Stam, blad och kronblad. Och jag tog dit mina kompisar på labbet och sa, kom och titta här, så fantastiskt hur kristallen har vuxit som en blomma. Och även där kan man säga att ja, men man har ingen förklaring inom naturvetenskapen. Hur kommer det sig att döda mineraler, kopparsulfat, kan bilda sådana här blomsterliknande kristallstrukturer? Nej, det har man inte. I Martinus kosmologi blir det faktiskt logiskt. För där säger Martinus att jo, men mineralmaterien, den är faktiskt på väg mot ett nytt rike, nämligen växtriket. Och det är därför också som både vattnet och även andra kristaller faktiskt kan växa och få växtliknande former. Det finns redan i deras fält, deras övermedvetande, och som också då kommer att strukturera de här kristallerna. Så detta med medvetandefältet, det blir den absolut avgörande länken inom mikrobiologi, inom fysik, inom alla områden. Så kommer man att se att så länge man inte har med detta fält som strukturerar och ger information till materien, så kommer man till korta helt enkelt med de stora livsfrågorna. Så på det sättet så är jag oerhört tacksam att man har just fått den här livsöverbyggnaden där man ser att allt är levande väsen och att det levande faktiskt är själva medvetandeområdet. Det är medvetandet som finns på medvetandets eget plan, och så finns det då organismer med fysiska kroppar som växelverkar på det fysiska planet. Men livet, det sker faktiskt på ett andligt plan, eller man så vill, medvetandeplanet. Ett plan utav information, hur saker och ting ska vara, hur det ska utvecklas och så. Så det var en stor glädje på det sättet att få en djupare förståelse av mikrobiologin och biologin när man hittade Martinus kosmologi.